riktigt stor svep. Han sprutade ut drömpuder över halva jorden från sin rymdstation. Har du blivit lat? Vi är en liten missförstådd grupp som ständigt är utsatta för angrepp av etablissemang och av andra som inte förstår oss. Det är så, att säga, så man håller ihop. Det är så man får upp tempot. Så att, det här är inget nytt. Han sprutade ut drömpuder över halva jorden från sin rymdstation. Har du blivit lat? De älskar detta. De ska alltid vara missförstådda. Har du blivit lat? Det kommer att fortsätta så länge vi sätter dem på en piedestal. Varenda dag, nu är det nog! Har du blivit lat? I valrörelsen 2006 sa jag: vi är en liten missförstådd grupp som ständigt är utsatta för angrepp av etablissemang och av andra som inte förstår oss. Nu är det nog! Har du blivit lat?